Δίκιο και κυρίω. Το μακάρι το πιο ωραίο μπορεί να είναι. Det är inga snus, tycker vi göra. Ja, cool. Nej, men det tycker jag att vi ska göra. Det är inte sport, vi ska öppna det själv. Han ska väl ha lite hand med, Staffan? Ja, okej. Det funkar nog i alla fall. Har du tagit lite? Så en hammare bara sopa av hål i dörren. Och sen tar spiksen. Försöker vi en allihopa. Tillsammans med mamma. Vilken hår! Stegen kan du ta upp. Du var med så här i stegen. Den här borren inte ens. Men ska du inte ta liksom det där? Ta det i spegeln och så kan man krypa ut genom dörren. Ja, till en början då kanske. Ja, vi kan göra det bättre om man trycker lite. Ja, för de som har bråttom. Då kan man gå ut där. Kan man komma ut? Jag måste för de som har bråttom. Jättebra. Jag skulle vägs med. Okej, men då får vi samla det här så vi kan komma fram och sluta. Man bara går upp och så tar det sig. Men det trillar ut, det klirrar ut när någon plockar bort trägrejerna. Det bara klirrar ut när du plockar bort trägrejerna. Visst, men vi behöver få veta om vi kan få fram stegen. Ja! Eller något annat. Det kanske går en stund. Karin, kan du hämta stegen? Karin? Men jag tror det. Om det är bra eller dålig. Ja, men då får vi ju hela dörren förstörd. Ja, vi har ingen steg på utsidan. Va? Men alltså, den man får hoppa lite. Kan vi inte bara såga sönder den? Och sätta tillbaka den sen? Ja, det går. Du kan särskilt lite. Man sågar lite snyggt här. Ja, vad fint. Du såg en centimeter in. Ska du bara ligga in? Ja. Ja, men det är ju tipptopp. Då borrar vi lite snyggt. Jag ska byta på det. Vem tror du såg en bit mindre från oss? Och säkrare. Du säljer den också. Säkrare, ja. Jag säkrar det, ja. Man säljer den över tid. Kan man också ha en sån teamövning? Han skulle kanske haft 20 sådana. Hallå, kan vi få en till? Ni som har barn, kan inte du skriva en lapp till honom? Och sätta den på fönstret att det måste ut? Han är
borrar en hatan, men det... Jag har jättebra yxor! Ja, det räcker inte. Stick sågen. Det ligger i den där. Johan, vi har 5 yxor också. Vi har ju spritt en yxor. Nu jobbar vi här med det här. Vi ska vara trogna här. Nej, men det är självklart. Vi ska göra klart det här. Ja, det tycker jag. Jag tänkte bara på hastighet om några. Du visste ingenting om allt. Nej. Du låter inte bli så här. Kan du inte ha någonting här? Så hoppas inte funkar. Det är en välbyggd dörr. Det är dubbla skit här.